sönder i självbild. Börjar leta efter bitar och bilder, gå upp från att skit man har ställt till. Men vad fan ska vi göra åt saker förutom att fortsätta gå? För det enda vi kan göra, börja ändra idag, sluta älta igår. Gå till 1000 bitar, 1000 gånger om, gett upp, börja om. Men jag tror att det är dags att börja flyta med och låta vinden ha sin gång. För vinden kan vara magisk, om man lyckas låta den vara. Och svaret på frågan blir självklart när vi inte frågar om svaren. Vi var tvungna att vara där, såra folk och blivit sårade själva. För jag tror att vi alla någon gång måste falla isär för att våga förändras. Tro mig, jag vet det är svårt, men vi lyckades få gamla såren försvinna. Man får avgöra själv, ta tag i sin skit eller låta dem vinna. För jag har stått där förstenad, så många år har passerat. Dags att fira livet med frukost i sängen och jag mådde leva. För trots alla krossade bitar på marken vi tappade allt i dags. Börja koppla ihop dem och tillåta bitarna falla på plats. Mitt huvud snart är lugnt, räntorna. Morgonmånader går ju så snabbt, om ingenting blir som jag sagt. Men mitt huvud snart är lugnt, räntorna. Om det är det sista kortet det är, ska jag falla i bitar tills bitarna faller på plats. Snurr och gamla mönster kan vara svåra att bryta. Vi var nära och drunkna men hittade syre där långt under ytan. Men jag lovar det kommer, det fattar i minnen. Vi duckar, de följer oss dit. Men det är även här nere på botten som mördade drömmar får liv. Sen är det upp till oss, ska vi göra det bästa av arv och miljö? Eller fortsätta gräva vår grav år efter år till den dagen vi dör? För vi tappade allt, tappade tro men vill gärna tro att vi hellre bestiger ett berg, pekar ut över världen istället för att gräva en grop. Men det är svårt att vara klok, och det är fan inte lätt att vara svag. Men jag lovar mig själv nu att fortsätta gå, aldrig vända tillbaks. För jag kan den där vägen, enkel riktad rakt ner i misären. Och jag pratar med själen och sa ge tillbaka något till de som alltid har lärt dig. För jag stått där förstenad, som att jag fastnat i lera. Dags att fira dagen då över jag är för kapitulera. För trots alla krossade bitar på marken vi tappade allt i dags. Börja koppla ihop dem och tillåta bitarna falla på plats. Mitt huvud snart är det. Snabbt, om ingenting blir som jag sagt. Men mitt huvud snart är runt, runt och runt. Om det är det sista kortet det är, ska jag falla i bitar tills bitarna faller på plats.